Jag har läst en bok som heter Det är något som inte stämmer. Och den är otroligt smärtsam. Martina Haag som har skrivit den, hon, jag pratade med henne, hon vill inte komma hit själv och berätta om den. Har hon inte gjort. Men vi som sitter här ska prata om boken. Och det är Ann Söderlund och Sanna Lundell. Välkomna hit. Tack, tack. Jag kunde inte sova när jag läste den. Nej. Alltså, hur kände ni? Nej, det var... Jag kände så här, jag lämnar min man och jag tänker inte gifta mig och jag tänker aldrig bli, ta risken att bli utsatt för det här. Jag tyckte det var väldigt, väldigt starkt och väldigt, väldigt sorgligt. Mm. Vad kände du, Sanna? Nej, men jag kände, det är en sån här ihållande känsla bara genom hela boken som är så otroligt smärtsam. Och egentligen tycker inte jag det handlar så otroligt mycket om just den här fysiska otroheten, utan det är ju sveket i sig som jag tror är så här helt fundamentalt. För alla människor har ju en rädsla för att bli lämnade på något sätt. Att inte få vara med liksom. Och det är det som händer där. Vi kan väl säga att det är en självupplevd känsla i boken. Det är en skönlitterär bok och huvudpersonen, det är ett par som lever tillsammans och har två pojkar. Och då är det här en ljusstake som står bredvid sängen som inte borde stå där, som hon inte känner igen. Hon känner igen ljusstaken, men varför står den där? Och hon har massa funderingar. Men ganska snabbt, rakt in i magen, det där kände jag igen, så börjar tankarna gå. Mm. Och det här förhållandet har varit då i 15 år. Och egentligen så är det ju en bagatell när man tänker på det. Och propparna brukar ju gå där i huset och liknande. Men jag tror, både som kvinna och man, så känner man lite när loppet är kört. Man känner det där intuitiva att det här stämmer inte. Helt plötsligt så är det en liksom bagatell som blir en detalj som är oerhört avgörande. Vi pratade om det där om någon av våra män helt plötsligt skulle ha en tjusig kandelaber i sovrummet när vi inte hade varit där. Vi hade reagerat på exakt samma sätt. Mm. Men det är ju, du talar alltså om sveket och det är ju lite det här att hon försöker försvara sig in i det längsta och hitta rationella förklaringar till det här. Ja. För sveket kanske är det värsta, att det är någonting som jag borde ha förstått men inte har förstått. Ja, men det är väl känslan att bli förd bakom ljuset av den som borde stå en allra, allra närmast. Mm. Alltså, det är det jag kan tycka så här, i all otrohet. Att folk ligger med varandra till höger och vänster och råkar hångla med någon på någon firmafest. Eller liksom. Men det är det där att man undanhåller sin partner någonting under väldigt lång tid också. Och andra vet och det är så här, man lever som på något sätt i något parallelluniversum där man inte vet. Det här blev ju dubbel förnedring också klart eftersom de är kända människor. Mm. Alltså det måste ju... Men jag tänker också på det där, när man har barn ihop och lever liksom i sin trygga värld. Och så tänker man så här, hur kan den som jag hade liksom, mitt liv var redan klart. Jag tyckte vi hade det så mycket bättre än alla andra. Då blir det, ofta tycker jag att de flesta som blir utsatta för otrohet, men vi har ju haft det dåligt en längre tid och sådär. Men att helt bli tagen på sängen... Som i den här boken. Nu har vi inte en andra persons historia, så det kanske var mycket mer bakomliggande än vad vi vet. Men det är så otroligt sorgligt också när hon sitter. Hon försöker bara överleva 15 minuter till, så hon liksom lever efter kvartar. Mm. Och jag tycker det är så otroligt modigt och starkt att skriva det här, för att det är ungefär som att... Särskilt som kvinna så ska man ta på sig skulden fast man inte har någon skuld. Nej, det är ju verkligen, det är en subjektiv berättelse. Och vi hade en kvinna här som pratade om att hon har varit otrogen och krossat två äktenskap. Och hon har sådana skuldkänslor och det är fasansfullt det hon har gjort, tycker hon själv. Så det är ju en berättelse. Men det här är ju berättelsen av att bli sviken på det här sättet. Jag tänker också lite grann på att det är nästan som en sorg efter en person som dör, eller nästan värre. För den här personen finns ju där hela tiden. Men jag vill också säga att jag tror att den här berättelsen är ganska ovanlig. Jag får en känsla av att de otrohetsaffärer som jag har haft kring mig hos vänner och bekanta och även jag själv liksom, där har båda parter känt att så här, det är något som inte stämmer här. Och sen så glider man ifrån varandra allt mer. Och så kanske någon träffar liksom ett övergångsobjekt, som jag kallar det. Liksom, mitten mellan två relationer. Men det här att man, så här, den ena parten bara upplever att så här, men vi har ju det helt fantastiskt underbart. Det är inget som är fel här. Mm, mm. Men den andra på något sätt har upplevt verkligheten helt annorlunda. Det är lite skrämmande, tycker jag. Så. Men jag får fråga dig då. Du säger att du själv har varit med om det här. Du kan inte känna igen den här känslan av den här totala sorgen som hon går igenom. För den går ju nästan igenom hela boken. Hon är aldrig arg. Nej, jag...
Nej, jag tänker också. Nej, jag kan inte riktigt säga. Alltså, jag har ju både blivit bedragen och bedragit. Mm. Men jag har aldrig känt den där känslan att så här, någon har valt bort mig. Att så här, nu byter jag ut dig mot en annan person. Mm. För det är också väldigt så här, smärtande i den här boken. Mm. Och jag vet inte om det återspeglar verkligheten riktigt, om det är så. Men det här är ju... Men när du säger det här att du tycker att boken att det är en ovanlig berättelse, för man beskriver inte... Du hör inte det runt omkring dig, jag upplever inte, det. Vad är det precis i det här som du känner är ovanligt? Att hon inte har anat någonting. Att hon inte har anat någonting. Att han har gått omkring med en bild av deras liv som att det inte är liksom good enough på något sätt. Mm. Medan hon upplever livet som att de har hur bra som helst. Mm. Och det kanske säger någonting om att de har haft bristande kommunikation eller jag vet inte. Men det underförstått tycker jag också tycker jag att han tycker att hon har valt karriären framför honom. Men han gör ju en ful grej, den här huvudpersonen, för att rättfärdiga sin handling. Precis. Därför att det är inte schysst att vara otrogen, tycker de alla flesta. Och det gör ont. Ångest, ja. Och för att rättfärdiga det så börjar han ju liksom tillintetgöra henne. Mm. Det och det klassisk. Är vidrigt också. Att det, är så här, det är hon som har jobbat för mycket, det är hon som inte har sett honom och det är hon som inte har liksom varit good enough för honom helt enkelt. Så då var jag tvungen att byta ut dig. Men är liksom. Inte det ett sätt för att själv hålla skulden det i skärmen? Ja, så det finns det är en slags strategi i det också. Men vad tror ni om otrohet idag? Ibland får man en känsla av... Jag sa ju inledningsvis här att om man tänker sig att människor får levde till 35, kanske 50 år så var det viktigt biologiskt att ha en partner så barnen fick skydd och så vidare. Mm. Och idag kanske vi, många av oss kommer leva till över 100 år. Och då pratar man ju nu med att det kanske inte är liksom så att man lever med en människa på samma sätt som tidigare. Men jag tycker ju att jag pratade om det i mitt sommarprat en hel del. För jag tycker det är helt bisarrt att vi inte kan liksom glida över i relationer från att ha varit älskare till att bli vänner. Jag tror att det är därför människor ska stanna kvar. För att man älskar ju den här personen och vill ha den kvar i sitt liv. Men sen kanske man inte är tänd eller attraherad av hen längre. Mm. Men då vet man att vi kommer aldrig kunna bli vänner. För att antingen så är vi ett par här nu. Och sen så träffar jag en annan man och blir ett par med den. Att det skulle kunna vara lite mer flytande. Men det är roligt att säga, jag har jobbat i hemtjänsten i väldigt många år. Och de så här, långlivade relationer, som när jag har pratat med gamla gummor och gubbar. Alla de som har levt tillsammans i liksom 50 år och 60 år, de har ju varit otrogna så du bara donar om det. Och berättar det för dig. Ja, och bara, ja du gud, det var ju när jag träffade, till och med när man suttit med varandra. Så bara, men det var ju när du träffade Oskar där. Mm. Och det var det där året när vi inte levde med varandra, för då var du iväg med henne. Eller men fast jag har svårt att förstå egentligen i min känsla det här, för mig är det svart eller vitt, allt eller inget, att man blir vänner efteråt. Hur var det då från början, tänker jag? Men jag tänker också att det är väldigt så här, socialt och kulturellt. Jag läste Churchills bok häromdagen och då berättade han om sin mamma. Hon hade så mycket älskar och pappan också. De var med på middagar ibland. Och det var bara en gång som pappan hade blivit lite svartis. Och då hade det blivit lite liksom, handgemäng. Men annars så, då var de med på resor lite så där ibland. Så att, det verkar som att i vissa kulturer och i vissa klasser så är det liksom helt okej att ha en älskarinna. Eller också är det som du säger, Sanna, att den här berättelsen har man inte hört. För den finns det en skam i också att erkänna. Att inte bara jag går vidare, utan jag kan inte det. Det är därför jag tycker den här boken är så otroligt viktig och så speciell. För jag separerade för några år sedan och de här känslorna som man har, att man inte är lyckad, att man inte är glad över det här, att man bara vill lägga sig ner och dö. Det har ju inte beskrivits så mycket, tycker jag, inte i litteraturen i alla fall. Och tyvärr heller absolut inte av män. Jag tyckte att det här blev liksom en liten upprättelse för alla oss som har varit lite i den här situationen. Det var ärligt naket, det var ingen smutskastning, det var bara så här, den är så här djup. Baste sorgen. Att mitt liv blev inte som jag hade tänkt mig och jag kan inte göra någonting åt det. Jag tänker också på hur man upplever då att bli sviken eller att bli utsatt för otrohet, eftersom det handlar mycket om. Bror, det du berättar är, har man olika grundtrygghet som gör att man kan klara av saker bättre eller sämre? Men alltså, det här är en klassisk också monogam relation. Liksom, att så här, hela ens liv kommer att kretsa kring en annan person. Och det blir ju också väldigt uppenbart när den här andra parten i den här relationen försvinner. Så upplever hon sitt liv fullständigt tomt. Det finns tomt, ingenting. Liksom. Mm. Och jag vet inte riktigt om jag skulle uppleva det så. Alltså. Nej. Jag tror inte det. Du har byggt upp ditt liv annorlunda.
väldigt annorlunda under väldigt många år. Men jag har också varit i den här positionen där jag har haft ett liv som har kretsat väldigt, väldigt mycket kring en parhäst. Mm. Och jag vet inte om det är något mänskligt behov av att vilja ha en parhäst. Liksom, att vilja dela allting med just en person. Mm. Men vi har ju ganska medvetet också gått mot att bli ganska självständiga i våra relationer. Mm. För det känns att man går igenom en sån här skilsmässa, sen orkar man liksom inte göra det en gång till. Mm. Och då börjar man leva på ett helt annat sätt för att inte hamna i den här situationen igen. Mm. Men det blir ju också att man inte kanske vågar vara lika sårbar. Nej, men för det är ju möjligt att det har ett pris. Mm. Att man inte, för först kanske man går in med hela sitt hjärta och sen så vet man att nej, nästa gång så går jag inte in med hela. Men det är också det som många värjer sig så emot, att någon tycker synd om den. Nu gick ju ett helt land och tyckte synd om den här kvinnan, Martina, det kan man ju faktiskt säga. Det var liksom väldigt förnedrande för henne. Och det tror jag också mot ens självkänsla, för jag skulle nog kunna, jag har också varit otrogen och liksom blivit bedragen, men för mig har jag liksom nog spelat något spel att som du sa, nu går jag vidare. Det här hade inte med mig att göra, utan det var liksom någonting annat. Men när man bestämmer sig för att inte ta den tillflykten, utan den säger jag står för att liksom jag håller på att dö. Mm. Det tycker jag är modigt och också liksom väldigt väldigt. Ja, det är en känsla som... Men håller du med om det? För jag tycker det är intressant det här att öppna sig och verkligen ge av hela sig och släppa taget verkligen. Mm. Då blir man ju sårbar om någonting händer. Men jag tror inte att det är så farligt. Alltså, det är också någonting fint med den här boken tycker jag. Att så här, hon räknar sina kvartar, hon klistrar sina album. Hon går igenom en regelrätt krisreaktion. Mm. Liksom. Precis. Och hon dör inte. Nej, det är det som är trösten liksom i boken. Att sen kommer hon ju ut på andra sidan. Ja. Och det tror man ju inte på förmodligen när man är i den här situationen. Men det gör ju människor. Det är som att hon har begravt honom, tycker jag. Om Anders kommer tillbaka, jag älskar 200 000 och 90. Ja, då ska liksom, om Anders är tillbaka här i januari, då ska Läkare utan gränser få 50 000 och sen ökar den summan hela tiden. Att hon också tänker så här väldigt... Jag känner igen den där känslan från faktiskt, som du sa tidigare, när någon har dött, när man tror att så här, jag kommer inte klara mitt liv nu. Liksom. Mm. Att man måste ta det så här steg för steg och se någon slags så här framtid där framme. Där man så här, då ska jag vara glad. Igen. Men är det inte så att det här är ju en sorgeprocess och vi i vår tid där allting går så fort och man ska helst se så där sorglös ut efter ett tag. Och vi har inte fattat att man måste invänta sin själ, att sorg tar tid. Men jag, det tycker jag man lär sig när man läser boken. Alltså jag tycker att vi pratar mycket om det här att vi har bekanta och kompisar som mammor och pappor som har liksom blivit bedragna och lämnade på de mest fega och hemska sätten. Ofta ganska rituellt. Man liksom tar sina saker och går. Man visar sig att du är inget värd för mig. Jag vill inte ha någonting med ditt liv att göra. Mm. Det har jag varit med om. Och det är så att man blir så förminskad. Och jag tycker att det är en sån konstig känsla att man har delat allt. Och helt plötsligt från över en natt så är man ingenting. Mm. Hon vill då försöka liksom att de ska älska med varandra. Och han är så nästan äcklad. Och så här, nej, men som hon skriver. Jag äcklar honom. Mm. Och det är ju det som ofta händer när två partner går isär. Den ena är redan mentalt förberedd för den har en annan partner eller har tänkt på det här länge. Och den andra blir då tagen på sängen. Men jag försöker nog vibba av lite mer. Jag har nog väldigt mycket prestige med sånt där. Jag skulle tycka att det var otroligt jobbigt att bli lämnad på det här sättet. Mm, och det kan nog alla skriva under på när man har läst. Tyckte inte du det? För du verkar som du känns som du liksom på något sätt har strukturerat ditt liv så du har skyddat dig mot det här. Ja, är det så? Ja, verkligen. Absolut. Ja. Det här är ju så här, jag får ju avgrundsångest när jag läser om det där och tänker så här, men gud, man ska inte ens ha någon karl som man lever och tror och hänger upp allting på och blir så där kär. Och det, jag menar, det är klart att jag... Alltså, de har ju troligtvis haft en helt fantastisk kärlekssaga med varandra. Det har man ju fått läsa om i alla hennes andra böcker. Alltså hon beskriver ju ett liv i sina tidigare böcker som alla drömmer om att ha. Liksom att man är så här, det är vi två mot världen och den här fantastiska kärlekssagan och hur hon träffades och alltihopa. Alltså det är så här, det händer kanske inte vanliga människor. Jag vet inte. Och det händer bara en gång. Det kanske också är den jobbiga insikten. Ja, ja. Mm. Men om, för att dra slutsatser om det du beskriver, att du har gått från ett sånt förhållande till ett annat. Är det en frihet i det? Och det beskriver du också. Är det en frihet i det? Liksom det blir, ja, men jag försöker tänka så här. Jag ska inte säga att jag skyddar mig genom att inte älska människor.
Men jag försöker tänka ur ett andligt perspektiv så här. Jag kan tänka det så här, men om du inte vill vara med mig, så ja, vad ska jag göra? Det finns inte så jävla mycket. Det har inte så mycket med mig att göra. Nej, just det. Utan det är så här, ja, men som du hänvisade till en undersökning, att de flesta som är otrogna gör det för att de har, upplever att de har ett tråkigt liv. Mm. Det har liksom inte att de vill bli älskade eller sedda, utan det är bara en liten spänning i vardagen. Mm. Och då kan ju det liksom så här glittra över lite på den vanliga relationen. Mm. Jag tror de flesta vill leva med dem de har älskat. Men det är just där, när vi inte längre kanske blir attraherade av varandra. Då blir det ju lite liksom vardag och... I en period kan det vara så. Absolut. Jag har ofta tänkt att gud, jag vill aldrig mer, om han petar på mig så skriker jag. Och sen när det gått några månader så han kanske kan peta lite grann nu. Alltså, det är som med allt annat att det går upp och ner. Jag tycker det var intressant det här med att man har lite mer andlig syn, sa du så? Ja. Då tänker jag så att det som är maktlösheten i det här är ju ofta det som man kanske slipper då. Man tänker, det här har inte med mig att göra. Uh-huh. För det finns ju en maktlöshet i att om jag bara gör si eller så kommer... Det är som att det hänger på mig. Utplåna sig själv. Ja, fast om jag gör si eller så kommer det ordna sig. Och det är mig det är fel på. Alltså att släppa det, att det inte har... Det är ju svårt, men att ha den... Men sen tror jag också så här, olika människor är olika. För den här boken vittnar ju ändå om att de... inte har en särskilt god kommunikation med varandra. Liksom. Liksom... Och sen kan det ju vara att en part är ganska nöjd med det, därför att de tycker att livet leker överlag. Liksom. Mm. Hon har en fantastisk karriär och de har liksom jätteunderbara barn. Och livet är väl och snurra på. Det är bara snurra på liksom, och hon är nöjd i det. Men den andra parten kanske inte alls är det. Och det är bara väldigt sorgligt att de inte har kunnat prata med varandra om det. Och att liksom, eller så är det så att man bara blir pangförälskad i någon annan, men jag tror inte att man blir det om man är liksom har en gött och bra. Jag tror inte att det handlar om att det är någonting som ändå är fel. Det är något som inte stämmer, som det är något som inte stämmer. Ja. Men det här med självbevarelsedriften, det som jag tycker är nästan jobbigast med boken är ju att hon utplånar sig själv. Hon kan ju bli ett det bara liksom, hon kan, om han skulle säga så här, kryp på golvet eller att få den liksom, att den maktordningen från en liksom, dag till en annan förskjuts, det tycker jag är det dummaste man kan göra. Det gjorde jag också, vi firade jul tillsammans, vi gjorde det för barnen skulle säga lubba därifrån, så här, rädda det som räddas kan. Sen finns det en dimension till, och det är när man är en offentlig person och möter detta på löpsedlar och överallt. Det räcker som det är också, och det är också någonting som Tuva har, som inte så många människor behöver uppleva. Men det är också en del i boken. Mm. Ja, men det är också så här hur det framställs. Därför att jag brukar tänka på det när jag läser så här. Den och den har varit otrogen. Alltså det är, vi älskar ju att götta oss i de här sveken. Mm. Och att läsa om dem och så där. Varför? Men, men jag vet inte. För det är väl för så här, men så där har inte jag i alla fall. De verkar ha det så jävla bra. Men uppenbarligen så är, liksom, har de inte det. Sensationslista. Ja, det finns någon liten spännande. Så här, ja, det är spännande. Och det är lite händer så här, inte mig. Ja, och man får... Jag vet inte. Men jag brukar alltid försöka tänka så här, för fan vad dumt det är egentligen att skriva om sånt. För att vad vet vi om vad de har för relation? Det vet jag att jag tänkte om dem. Så här, vad vet vi om det här? Det kanske har varit slut mellan dem ett halvår. De kanske inte haft sex på 5 år. De kanske liksom har haft en relation, eller vad vet vi egentligen? Och tror ni att samhället börjar närma sig mer att man ska leva inte monogamt utan på ett annat sätt i framtiden? Inte officiellt. Jag tycker det känns som att vi strävar tillbaka, men jag tror att många är otrogna. De vill, liksom, det också handlar om det sättet vi lever på. Det är svårt att skilja sig för man har inte råd. Man vill ha den perfekta ytan. Jag får en känsla av att många har lösningen att man lever tillsammans med mamman eller pappan och man har sitt perfekta liv. Och så gör man lite snedsprång och det är inte så mycket mer med det. Och det kanske inte är så mycket mer med det. Men det är ofta så att det är olika där också. Att den ena vill liksom leva monogam och det är bara du och jag, utan dig dör jag hit och dit. Och den andra är så här, jaja. Så det är väldigt sällan man har hört vänner som har haft öppna relationer där det har känts jämlikt. Den ena kanske... En vill ha öppet och en har... Precis. Och den andra går med på det för att annars får man inte vara med längre. Liksom. Men jag tror ändå att man måste ha det där lite som du och jag lever lite mer nu efter kanske inte har gjort det. Att man kan inte bara så här, lägga alla ägg i samma korg. Mm. För att det är svårt att ta sig ur från det där sveket. Man måste liksom vara sig själv också. Och sen är en sak med huvudet och en sak med själen. Det är olika språk ibland som man talar. Man får hit som hon sprang och Forrest Gump. Vi rekommenderar den för att den är bra att läsa och den är mycket bra som bok också tycker jag. Välskriven och stark.